Välkomna till Pengaflödet-podcasten med Nana och Emily. De håller på med fastighetsinvesteringar i Storbritannien. Och i den här podden kommer de diskutera aktuella ämnen som påverkar marknaden och dela med sig av sina tips och erfarenheter. De kommer även intervjua personer i branschen som de finner inspirerande. Hej! Hej! Vad ska vi prata om idag? Ja, vi tänkte att vi skulle prata om något som vi inte har pratat om innan. Lite mindset och hur vi ser på det. Eller hur? Ja. För det är väldigt mycket så här liksom prat om vad är ditt varför. Liksom. Ja. Och då tänkte vi prata lite om det här ur våran synvinkel, hur vi ser på det. Ja. Ja. Jag ser det som så som Jim Rohn säger. Om ni inte vet vem Jim Rohn är, så är det han som var Tony Robbins mentor. Och han säger, if you don't have enough reasons, så kommer du inte göra det du ska göra. Så att man ska skriva upp sina anledningar först och främst innan man skriver sina varför. För om du har inga anledningar, så spelar ingen roll hur många varför då, anser jag och han. Ja. Och jag håller ju med dig lite grann, för jag är ju inte så komplicerad när det kommer till sånt här med mindset, utan jag ser ju, vill man någonting så gör man det. Väldigt simpelt synsätt kanske. Men människan letar genvägar till att nå sitt slutmål, så är det. Det gör alla människor. Och då behöver man ha anledningar, som du säger. Man behöver inte bara ha ett varför. Vi har vår familj till exempel, det är ett av våra stora varför. Att vi vill ha mer tid för vår familj. Men det kan man ju få på hur många sätt som helst. Så man måste ändå ha anledningar till varför man gör alla de här grejerna. Liksom. Så lite måsten. Måsten, ja. Så kan man väl säga. Sådana grejer du blir piskad att göra som du inte kan typ skjuta upp. För om du kan skjuta upp det, då har du ju inga måsten egentligen. Nej. Då är det inget måste, utan då är det mer en vilja. Ja, och kan du skjuta upp det, så letar du antagligen också efter genvägen. Det snabba sättet att nå dit du vill. Utan att ha måsten. För vi vill helst inte ha måsten, någon av oss. Nej. Men tyvärr så har man ju det ändå. Ja, så ser vi på det. Och sen så kommer ju självklart ditt varför, som du nämnde precis ju. Så man borde ju kanske skriva ner då varför man måste göra vissa saker för att nå fram till sitt varför. Och de här sakerna måste jag göra liksom. Jag måste kunna försörja min familj medans jag jagar mitt mål. Det måste jag göra liksom. Och där har man ju liksom en anledning då till varför man gör någonting. Och sen så kanske ditt varför då är att du gör alla de här måstena för att du ska få mer tid med din familj. Precis. Ja, jag håller med. Och sen så har vi mål ju. Vad man vill åstadkomma med det ju. Slutmålet. Eller delmål också. Vi tror ju på, det kommer ju liksom, det går ju lite hand i hand, mål och delmål. Vi tror ju väldigt mycket på att ha delmål och slutgiltiga mål. Och att hela tiden fira sina mål allt eftersom man går. Ja, det är därför ni sa så mycket champagne förra året. Från din sida, du dricker gärna champagne oavsett dock. Men vi tror ju på det, att man verkligen ska liksom uppmärksamma saker man gör längs med vägen. Och det är inte bara, vi gör ju inte det bara när det kommer liksom till våran fastighetsresa. Nej. Utan vi gör ju det på alla plan i livet. Vi gör ju det privata plan och liksom som pappaplanet, mammaplanet. Vi hyllar ju varandra också när vi tycker att den andra har gjort någonting bra eller sådär, även i det privata livet. Ja. Eller som nu när du hade ditt Clubhouse-event till exempel, som jag tyckte var grymt gjort.
då får man ju hylla det liksom, att du faktiskt gjorde ditt första Clubhouse event och det gick så jäkla bra. Ursäkta franskan. Men det gick så himla bra. Och du hade så mycket erfarna människor med. Ja. Och så många människor som gick in i ert rum. Jag är inget proffs på Clubhouse, men det var ju väldigt många som var där och lyssnade på er. Ja. Så det var ju väldigt lyckat ditt första event liksom. Ja. Och sen så sitter ju du och sparkar på dig själv, för du tycker alltid att du kan ju bättre. Men det är ju en sån sak som jag tycker att man liksom ska hylla, att du gjorde någonting bra som gick hem liksom. Och som faktiskt du fick respons från människor, att de uppskattade det. Det betyder ju att det var bra. Ja. Så vi gör ju det på många olika plan i livet. Ja. Ja, du nämnde ju milstolpar där. Det är ju delmålen, så som du sa. Och sen så tycker vi ju att man ska utvärdera sina mål hela tiden, för att det förändras ju med tiden. Du förändras som människa med tiden. Det du kanske tyckte var viktigt för 5 år sedan är inte viktigt idag. Så därför måste man alltid utvärdera sina mål. Och vi gör ju ändå det typ ungefär var kvartal. Ja, och sen så gör vi ju en riktig utvärdering varje år också. Men vi utvärderar lite allt eftersom vi går, kan man väl säga. Och det är ju lite grann också för att vi kanske når fram till ett mål snabbare än vad vi trodde. Och då får man ju helt enkelt step it up lite. Sätta lite högre delmål till nästa gång. Så, alltså, det är ju... Mindset är ju ett väldigt luddigt ämne överhuvudtaget, tycker jag. Vi tycker ju att det är väldigt så här straightforward allting. Vill du någonting så ser du till att få det gjort, punkt liksom. Men jag förstår ju också varför många jobbar med sig själva och att alltihop är en process i sig. Att det liksom går hand i hand hela vägen. Så det är ju lite sådär också med vad man har gått igenom i livet också, som sätter ens värderingar och prioriteringar. Vi har ju båda två förlorat närstående i väldigt ung ålder, som gör att vi inte vill slösa bort tid. Nej. Så vi har ju målsättningar som kanske andra, som när vi var 30 så satte vi mål som kanske andra 30-åringar inte gjorde. Nej. På grund av att vi inte ville slösa den tiden, för vi visste, vi hade fått uppleva hur dyrbar den var. Ja. Om man säger så. Så allting du går igenom kan ju också förändra dina delmål. Och kan också förändra ditt varför. Ja. För det finns ju folk som kanske lever ihop så som du och jag gör. Och har varandra som en del av sitt varför. Och sen så kanske någonting händer på vägen. Så att de behöver hitta andra varför. De kanske går isär och behöver hitta något annat. Så man kanske inte bara ska fokusera på en enda sak, utan den stora hela. Ja. Till, för att jag tror ju inte på att man gör någonting bara för en annan människas skull. Utan man måste faktiskt göra det för sin egen skull också. Ja. Så även om man har sina barn som sitt varför. Så måste man någonstans linka tillbaka det till sig själv, tror jag. Att ja, de är en del av mitt varför. Men grunden är ju för att jag vill ha den friheten att kunna ge mina barn den här tiden, till exempel. Ja. För att när de blir tonåringar så kanske inte de är så intresserade av din tid längre. Liksom. Och då är det ju bra om du har en annan anledning, ett eget varför. Annars kanske du tappar bort det på vägen där liksom. Ja. Så man försöker hitta en övergripande bild också från sin egen synvinkel. Luddigt ämne som sagt. Ja, man kan gå in på mindset hur mycket som helst, och det är därför det är som finns så många utbildningar inom det och böcker inom det, för att alla försöker hitta den rätta, och kanske du tar till dig från en guru och inte från den andra gurun, för att de talar på ett visst sätt och hit och dit. Så ja, man kan hålla på hur mycket som helst, men vi ser det på det viset, och vi har aldrig varit så riktigt stor fan av själva mindset, utbildning och så vidare. För vi känner att, så som du nämnde, att eftersom att vi
mycket skedde i våra unga dagar, även om vi fortfarande är unga, så har vi valt att, ja, vi vet vad vi vill, vi vet vad som är värdefullt och hit och dit. Så vi behöver inte den extra pushen eller vad man ska säga. Nej, vi känner att vi redan har det liksom, att det här är den vägen vi ska gå, och både du och jag har den viljan att göra det som krävs för att gå dit. Ja. Liksom. Mm. Så vi känner ju inte att vi behöver jobba jättemycket på mindset i övrigt. Nej. Nej. Utan vi vet vad vi vill liksom. Mm. Mm. Men sen kan man ju alltid jobba på mindset i den vinkeln liksom, att hur gör vi det mest effektivt? Ja. Hur kommer vi dit mest effektivt? Ja. Och det har ju du läst böcker om, hur, alltså arbetsmässigt, hur man ska tänka. Vilket mindset man ska ha arbetsmässigt för att jobba mest effektivt. Ja. Och det är en annan aspekt av mindset. Mm. Det är den mindseten jag gillar att läsa. Ja, det är den du gillar och den som jag gillar att ta del av. För jag läser ju jag är så dålig på att läsa böcker. Mm. Men jag har ju en annan till det. Så han berättar ju. Och det är den biten av mindset tycker vi är roligare. Liksom. Hur man effektiviserar sitt arbetssätt. Mm. Mm. Eller hur andra människor tänker och så vidare i olika situationer. Ja, det känner vi mer en mindset-träning som ger oss någonting av värde. Mer än att sitta och fundera ut varför vi faktiskt gör det vi gör. För att det vet vi. Ja. Mm, redan. Mm. Så ja. Men har inte du några tips på bra böcker som de borde lyssna på eller läsa? Jag lyssnar ju, jag läser ju inte. Men de kanske vill läsa. Ja. Jim Rohn, The Art of Exceptional Living. Mm. Tycker jag är riktigt bra. Sen så Vanans Makt är bra. 50 Cents bok är faktiskt också bra, hur man... Den har jag faktiskt inte, jag har inte lyssnat färdigt på den, men jag har lyssnat en bit in på den och jag tycker den är bra. Alltså det är ju lite mer sån här, alltså han har ju gangstermentalitet, men man kan ta in det i the corporate world, och det tycker jag var väldigt bra. Man tänker av en bok från 50 Cent, men den är faktiskt bra, jag tycker det. Ja, men han har ju liksom anpassat sitt tankesätt på affärsvärlden och hur han ska bygga den sidan av sig själv. Yeah. Så liksom, han gjorde ju en väldigt stor förändring i sitt liv, och det är många som gör det när de går från att jobba i ekorrelivet till, eller ekorrelivet menar jag, till att göra sin egen grej. Mm. Det är en stor skiftning. Mm. Så på det sättet kan det vara ju bra att ändå lyssna på hans bok, eller läsa hans bok. Och sen Ray Dalio, Principles, bör alla typ lyssna eller läsa, för att den är bra, så att du kan bilda dina egna principer och stå fast med det. Och hur du kan bygga upp ett team runt det. Så ja, det är de böckerna jag kommer på rak arm. Resten, det finns hur många som helst. Jag har inte läst alla böcker, så jag kan inte säga. Men när det gäller själva Tony Robbins så har jag bara läst de som har med ekonomi att göra. Så jag har inte läst de här mindset-böckerna han har gjort. Utan det är mer den här Money Master the Game och Unshakeable. Alltså det handlar om pengar och typ hur man kan gardera sig. Mm. För det är oftast det jag är intresserad av, om business och ekonomi. Mm. Så det var ett avsnitt där vi diskuterar mindset ur kanske en annan synvinkel än alla andra nu för tiden gör. Ja. Mm. Vårat sätt att se på mindset. Precis. Vilket är väldigt affärsinriktat. Ja. Mm. Så vi hoppas att ni gillar det. Ja. Och ni får gärna ge kommentarer eller ställa frågor eller vad det än är, åsikter. Allt sånt där på våra sociala medier. Och, rata våran podcast. Precis. Och håll utkik för Clubhouse. Jag kanske gör en tre igen med ett nytt event. Nytt event, ja. Förra gången var Richard Brown, Tej, Natasha, Julie och Joel. Och alla de är ju med på podden här. Det är bara gå in och lyssna på de avsnitten. Men de var med och det var väldigt kul och vi fick bra feedback. Så ska vi göra så.
Ja. Så jag tjatar på det att göra fler. Ja, vi får se. Det är lite krävande. Men ja. Jag kommer ju inte göra något, för jag vet inte hur en iPhone fungerar. Men du har ju lärt dig. Ja. Okej. Tack så mycket för den här veckan. Tack för den här veckan. Hej. Don't be stressed. Invest.